Han var utgummi faktiskt från Bäckby och var stor som chauffören i Rangsby. Hon var speechy och kom hem från Sverige, men var bonfödd och uppväxt i terrier. Han var ful men han var grymt bestielig. Hon var vacker men holesten helig. Och de färdast och samsortars möter, men hon tyckt han ha ondelig fötter. Söta folkläck, vad har han i pjixor? Vad är det som hängar ur böxor? Ingo nåning och tonar och härdar, och så var det så stor endot färdar. Han var storväxt och alla de kanter. He var fläske och köttet åna spanter. Hon var magrast och grymt långa sträckor. Knappt in tum mellan båd för kalsfäckor. Han har armar och ben grov som stockan. Till och köpe så lonta han sockan. Och hon tyckte han skulle bol betala böter. Och han har så det ondelig fötter. Hon skulle båda han med bilder och röter. Och hon forska i alla de böter. Och så sprang de upp alla de möter. Men han har bara ondelig fötter. I sist sagarna i hörets av höjden. Du ska it, tror jag ge, bakom flöjden. Du sku vårdböjt i världen kan hövspånor. Jag har gorrlejd och novetorrse jonor. Och så råda han tusans gorgendan. Och så feg hon infär i bakendan. Men nu var för han skapin och leendot. För nu vort han det färdin står redan. Söta folkläck, vad har han i pjixor? Kvaje är det som hängar ur vuxor?